När det ska byggas hus och broar är vi väldigt noga med att inte arbetaren ska dö under arbetet. När det händer försöker vi göra förändringar som höjer säkerheten och minskar risken för fler dödsfall. När man under en sen kväll ska ta sig hem från krogen vill man agera så säkert som möjligt för att minska risken för överfall. Man kanske tar taxi istället för en promenad, om ens det hjälper. Båda dessa fall handlar om säkerhet. I det första fallet gör man någonting farligt under skydd från sin omgivning. I det andra fallet gör man något helt ofarligt, nämligen tar en promenad. Men man gör det omringad av personer som potentiellt vill göra en okänd medmänniska illa för sin egen gangs skull. Och ibland i närheten av någon som verkligen sätter det i verket. Om vi ser en ökning av olyckor blir reaktionen att samhället måste vara tryggare, vilket är bra. Om vi ser en ökning av illvilliga dåd så vet de flesta inte hur de ska tänka. Ofta bubblar det upp någon ganska korkad relativisering som gör gällande att den som går hem från krogen en sen kväll löper större risk att halka i ett badkar än att bli överfallen. Vad värre är, ibland ser vi denna typ av kommentarer i direkt samband med att det rapporteras om ett illdåd, vilket inte handlar om något annat än att förminska vad brottsoffret har blivit utsatt för. Om man erkänner att det svenska samhället inte är perfekt i sin nuvarande form så skickar man en underförstådd kritik till svensk socialdemokrati. Och det är en rörelse som är helt uppbyggd på att belöna lojalitet. Det blir inga fina lägenheter, inga höga poster, ingen värme för den som brister i sin lojalitet. Så när alla tänkbara försiktighetsåtgärder är tagna och allt går fel ändå, vad har vi då kvar? Ett parti som attraherar en stor grupp väljare eftersom partiet alltid har rätt. Men också ett parti som orsakar väldigt många negativa förändringar innan någon vågar föreslå att kursen bör justeras. Många kommer hamna i kläm, men klägget kommer inte att drabbas.